Gå. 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 Ägg. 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 Döda. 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 Socker. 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 Trädgård. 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 Fot. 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 Anka. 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 Smutsig. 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 Tror. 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 Springa. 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 Gå. Gå. Ägg. Ägg. Döda. Döda. Socker. Socker. Trädgård. Trädgård. Fot. Fot. Anka. Anka. Smutsig. Smutsig. Tror. Tror. Springa. Springa. I. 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 Göra. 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 Fängelse. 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 Väder. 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 Väder.
Varm. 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 Fabrik. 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 Kläder. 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 Lejon. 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 Fröken. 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 Besök. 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 I. I. Göra. Göra. Fängelse. Fängelse. Väder. Väder. Varm. Varm. Fabrik. Fabrik. Kläder. Kläder. Lejon. Lejon. Fröken. Fröken. Besök. Besök. Gul. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Fjäril. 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 Drake. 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 Djur. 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 Glädje. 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 Ut. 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 Delfin. Delfin. Delfin.
Delfin. Tärningar. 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 Nötkött. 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 Gul. Gul. Kolla på. Kolla på. Fjäril. Fjäril. Drake. Drake. Djur. Djur. Glädje. Glädje. Ut. Ut. Delfin. Delfin. Tärningar. Tärningar. Nötkött. Nötkött. Snabb. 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 Bra. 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 Hata. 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 Av. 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 Dörr. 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 Innan. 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 Resa. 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 Köpa. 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 Kropp. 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 Samla. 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 Snabb. Snabb. Bra. Bra. Hata. Hata.
av av dörr dörr innan innan resa resa köpa köpa kropp kropp samla samla hoppa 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 linjal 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 leva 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 komma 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 tvärs över tvärs över tvärs över tvärs över mycket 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 mot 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 sjuksköterska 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 gris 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 ledsen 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 hoppa hoppa linjal linjal leva leva komma komma tvärs över tvärs över mycket mycket mot mot sjuksköterska sjuksköterska gris gris ledsen ledsen sätta
Sätta. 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 Stå. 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 Skicka. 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 Svår. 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 Förmögenhet. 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 Vatten. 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 Sax. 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 Ljuv. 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 Godis. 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 Anteckningsbok. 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 Sätta. Sätta. Stå. Stå. Skicka. Skicka. Svår. Svår. Förmögenhet. Förmögenhet. Vatten. Vatten. Sax. Sax. Ljuv. Ljuv. Godis. Godis. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Räv. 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 Kontrollera. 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 Stolthet. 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 Brorsan. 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 Brorsan.
Passera. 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 Levande. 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 Promenad. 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 Billig. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Elefant. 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 Räv. Räv. Kontrollera. Kontrollera. Stolthet. Stolthet. Brorsan. Brorsan. Passera. Passera. Levande. Levande. Promenad. Promenad. Billig. Billig. Skaffa sig. Skaffa sig. Elefant. Elefant. Flyga. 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 Peppar. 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 Hud. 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 Sväng. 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 Mat. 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 Björn. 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 Snabbt. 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 Inbjudan. Inbjudan. Inbjudan.
Inbjudan. Gråta. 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 Barberar. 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 Flyga. Flyga. Peppar. Peppar. Hud. Hud. Sväng. Sväng. Mat. Mat. Björn. Björn. Snabbt. Snabbt. Inbjudan. Inbjudan. Gråta. Gråta. Barberar. Barberar. Törstig. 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 Tallrik. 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 Moster. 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 Bra. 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 Bomba. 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 Dröm. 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 Stark. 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 Skog. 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 Ge. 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 Sälja. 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 Törstig. Törstig. Tallrik. Tallrik. Moster. Moster.
Bra. Bra. Bomba. Bomba. Dröm. Dröm. Stark. Stark. Skog. Skog. Ge. Ge. Sälja. Sälja. Hund. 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 Hål. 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 Steg. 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 Tandläkare. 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 Examen. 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 Bära. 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 Potatis. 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 Blomma. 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 Lim. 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 Lektion. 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 Hund. Hund. Hål. Hål. Steg. Steg. Tandläkare. Tandläkare. Examen. Examen. Bära. Bära. Potatis. Potatis. Blomma. Blomma. Lim. Lim. Lektion. Lektion. Tjock.
Tjock. Tjock. Tjock. Öga. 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 Prata. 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 Frånvarande. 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 Svart. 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 Ton. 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 Fotboll. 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 Suddgummi. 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 Leende. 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 Fläsk. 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 Tjock. Tjock. Öga. Öga. Prata. Prata. Frånvarande. Frånvarande. Svart. Svart. Ton. Ton. Fotboll. Fotboll. Suddgummi. Suddgummi. Leende. Leende. Fläsk. Fläsk. Våt. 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 Farbror. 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 Låna. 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 Gråa. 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 Gråa.
Bröd. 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 Äpple. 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 Groda. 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 Bakåt. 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 Äta. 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 Galen. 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 Våt. Våt. Farbror. Farbror. Låna. Låna. Grå. Grå. Bröd. Bröd. Äpple. Äpple. Groda. Groda. Bakåt. Bakåt. Äta. Äta. Galen. Galen. Gryta. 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 B. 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 Chef. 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 Bild. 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 Armbåge. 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 Haj. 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 Par. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig.
Lära sig. Närvarande. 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 Blod. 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 Gryta. Gryta. B. B. Chef. Chef. Bild. Bild. Armbåge. Armbåge. Haj. Haj. Par. Par. Lära sig. Lära sig. Närvarande. Närvarande. Blod. Blod. Falla. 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 Kvinna. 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 Jaga. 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 Ringa. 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 Bok. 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 Borsta. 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 Färg. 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 Sköldpadda. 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 Muskel. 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 Middag. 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 Falla. Falla. Kvinna. Kvinna. Jaga. Jaga.
Ringa. Ringa. Bok. Bok. Borsta. Borsta. Färg. Färg. Sköldpadda. Sköldpadda. Muskel. Muskel. Middag. Middag. Älskling. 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 Grön. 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 Mänsklig. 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 Mynt. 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 Kärlek. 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 Sylt. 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 Seger. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Rädsla. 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 Häftigt. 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 Älskling. Älskling. Grön. Grön. Mänsklig. Mänsklig. Mynt. Mynt. Kärlek. Kärlek. Sylt. Sylt. Seger. Seger. Koka upp. Koka upp. Rädsla. Rädsla. Häftigt. Häftigt. Växla.
Växla. Växla. Växla. Förstå. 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 Schema. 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 Både. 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 Tidigt. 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 Kyckling. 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 Kall. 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 Rök. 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 Lång. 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 Flytta. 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 Växla. Växla. Förstå. Förstå. Schema. Schema. Både. Både. Tidigt. Tidigt. Kyckling. Kyckling. Kall. Kall. Rök. Rök. Lång. Lång. Flytta. Flytta. Mjölk. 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 Sova. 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 Växa. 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 Söt. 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 Söt.
Brandman. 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 Kort. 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 Hemlighet. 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 Stövlar. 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 Skära. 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 Klocka. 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 Mjölk. Mjölk. Sova. Sova. Växa. Växa. Söt. Söt. Brandman. Brandman. Kort. Kort. Hemlighet. Hemlighet. Stövlar. Stövlar. Skära. Skära. Klocka. Klocka. Höger. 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 Läsa. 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 Hård. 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 Tala. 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 Lätt. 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 Skrika. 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 Klassrum. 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 Fattig. Fattig. Fattig.
Fattig. Dotter. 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 Tillbaka. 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 Höger. Höger. Läsa. Läsa. Hård. Hård. Tala. Tala. Lätt. Lätt. Skrika. Skrika. Klassrum. Klassrum. Fattig. Fattig. Dotter. Dotter. Tillbaka. Tillbaka. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Dyr. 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 Hjälte. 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 Ris. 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 Blå. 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 Cykel. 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 Lögn. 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 Skede. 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 Läkare. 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 Nu. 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 Gifta sig. Gifta sig. Dyr. Dyr. Hjälte. Hjälte.
Ris. Ris. Blå. Blå. Cykel. Cykel. Lögn. Lögn. Skede. Skede. Läkare. Läkare. Nu. Nu. Efter. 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 Håll. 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 Sitta. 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 Näsa. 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 Ful. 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 Mun. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Tur. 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 Svag. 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 Axel. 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 Efter. Efter. Håll. Håll. Sitta. Sitta. Näsa. Näsa. Ful. Ful. Mun. Mun. Njut av. Njut av. Tur. Tur. Svag. Svag. Axel. Axel. Igen.
igen, igen, igen. Lära, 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 lära. Vegetabiliska, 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 vegetabiliska. Stol, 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 stol. Studerande, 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 studerande. Go, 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 go. Bota, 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 bota. Lilla, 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 lilla. Minne, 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 minne. Arm, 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 arm. Igen, igen. Lära, lära. Vegetabiliska, vegetabiliska. Stol, stol. Studerande, studerande. Gå, gå. Bota, bota. Lilla, lilla. Minne, minne. Arm, arm. Läsa, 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 läsa. Tumme, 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 tumme. Tå, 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 tå. Jacka, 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 jacka.
Gaffel. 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 Tacka. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Modig. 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 Dålig. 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 Klar. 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 Läsa. Läsa. Tumme. Tumme. Tå. Tå. Jacka. Jacka. Gaffel. Gaffel. Tacka. Tacka. Känna till. Känna till. Modig. Modig. Dålig. Dålig. Klar. Klar. Hungrig. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Måla. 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 Arg. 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 Ursäkt. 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 Så. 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 Sluta. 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 Slips. Slips. Slips.
Slips. Blåsigt. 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 Bröst. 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 Hungrig. Hungrig. Stanna kvar. Stanna kvar. Måla. Måla. Arg. Arg. Ursäkt. Ursäkt. Så. Så. Sluta. Sluta. Slips. Slips. Blåsigt. Blåsigt. Bröst. Bröst. Enorm. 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 Får. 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 Blåsa. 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 Frukost. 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 Ön. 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 Träffa. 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 Betala. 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 Skjorta. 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 Räkna. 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 Se. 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 Enorm. Enorm. Får. Får. Blåsa. Blåsa.
Frukost. Frukost. Ön. Ön. Träffa. Träffa. Betala. Betala. Skjorta. Skjorta. Räkna. Räkna. Se. Se. Knä. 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 Sur. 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 Häst. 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 Myra. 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 Gammal. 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 Fisk. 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 Ben. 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 Vänta. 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 Dansa. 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 Behöver. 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 Knä. Knä. Sur. Sur. Häst. Häst. Myra. Myra. Gammal. Gammal. Fisk. Fisk. Ben. Ben. Vänta. Vänta. Dansa. Dansa. Behöver. Behöver. Kniv.
kniv, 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 fånga, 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 säga, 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 målning, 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 ring upp, ring upp, ring upp, ring upp, tillsammans, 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 studie, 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 lyssna, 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 runda, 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 äta, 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 kniv, kniv, fånga, fånga, säga, säga, målning, målning, ring upp, ring upp, tillsammans, tillsammans, studie, studie, lyssna, lyssna, runda, runda, äta, äta, hjälp, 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 skratt, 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 ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar, jobb, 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 jobb,
Kör. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Vakt. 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 Resten. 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 Mage. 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 Bära. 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 Hjälp. Hjälp. Skratt. Skratt. Ha kvar. Ha kvar. Jobb. Jobb. Kör. Kör. Ha sönder. Ha sönder. Vakt. Vakt. Resten. Resten. Mage. Mage. Bära. Bära. Runt. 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 Polis. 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 Hacka. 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 Vild. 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 Tryck. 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 Stor. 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 Skal. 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 Brun. Brun. Brun.
Brun. Vän. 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 Mor. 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 Runt. Runt. Polis. Polis. Hacka. Hacka. Vild. Vild. Tryck. Tryck. Stor. Stor. Skal. Skal. Brun. Brun. Vän. Vän. Mor. Mor. Dryck. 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 Beröm. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Kök. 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 Skrivbord. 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 Familj. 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 Färsk. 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 Tvätta. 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 Dö. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Dryck. Dryck. Beröm. Beröm. Använda sig av. Använda sig av.
Kök. Kök. Skrivbord. Skrivbord. Familj. Familj. Färsk. Färsk. Tvätta. Tvätta. Dö. Dö. Tycka om. Tycka om. Vita. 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 Låg. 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 Mygga. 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 Mormor. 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 Sjuk. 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 Ensam. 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 Ner. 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 Strumpor. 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 Vilja. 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 Förlåt. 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 Vita. Vita. Låg. Låg. Mygga. Mygga. Mormor. Mormor. Sjuk. Sjuk. Ensam. Ensam. Ner. Ner. Strumpor. Strumpor. Vilja. Vilja. Förlåt. Förlåt. Volleyboll.
Volleyball. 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 Meddelande. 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 Rena. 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 Sjunga. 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 Fylla. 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 Kjol. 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 Bakom. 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 Tå. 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 Lärare. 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 Göra. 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 Volleyboll. Volleyboll. Meddelande. Meddelande. Rena. Rena. Sjunga. Sjunga. Fylla. Fylla. Kjol. Kjol. Bakom. Bakom. Tå. Tå. Lärare. Lärare. Göra. Göra. Simma. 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 Torr. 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 Öra. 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 På. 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 På.
kock, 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 get, get, get. Get. Hitta. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Flygplan. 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 Ung. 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 Simma. Simma. Torr. Torr. Öra. Öra. På. På. Kock. Kock. Get. Get. Hitta. Hitta. Ha på sig. Ha på sig. Flygplan. Flygplan. Ung. Ung. Prova. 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 Punkt. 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 Nacke. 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 Botten. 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 Ha. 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 Hög. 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 Dra. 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 Oroa. Oroa. Oroa.
Oroa. Plocka. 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 Långsam. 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 Prova. Prova. Punkt. Punkt. Nacke. Nacke. Botten. Botten. Ha. Ha. Hög. Hög. Dra. Dra. Oroa. Oroa. Plocka. Plocka. Långsam. Långsam. Fråga. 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 Följ. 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 Tand. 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 Golv. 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 Katt. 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 Skriva. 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 Dun. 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 Kanin. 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 Hoppas. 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 Baka. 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 Fråga. Fråga. Följ. Följ. Tand. Tand.
golv golv katt katt skriva skriva dun dun kanin kanin hoppas hoppas baka baka kust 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 penna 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 ansikte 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 farfar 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 dal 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 avsluta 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 spela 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 kontanter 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 hatt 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 byxor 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 kust kust penna penna ansikte ansikte farfar farfar dal dal avsluta avsluta spela spela kontanter kontanter hatt hatt byxor byxor steka
Steka. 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 Post. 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 Gym. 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 Rösta. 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 Anlända. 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 Små. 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 Måltid. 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 Väska. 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 Bro. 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 Orm. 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 Steka. Steka. Post. Post. Gym. Gym. Rösta. Rösta. Anlända. Anlända. Små. Små. Måltid. Måltid. Väska. Väska. Bro. Bro. Orm. Orm.